Titta brett. Vi ser nu, här har vi viltstängsel. Det upphör. Där upphörde det. Så just på den här vägen är det liksom inte liksom rekommenderat att ligga nära mitten. Det där var ju väldigt, väldigt nära. Men då inser man ju det, ja, helt enkelt för sent. Det är ju jobbigt att gå i snö och det tycker djur också. Så att då tycker de att det är jättebra att gå på bilvägar som är plogade. Ja, välkomna till lite landsvägskörning. Och landsväg, ja, det kan ju vara allt ifrån 70, 80, 90 vägar. Nu tog vi det som är mitt emellan. Det finns många risker med landsväg i form av smala vägar, korsningar och så vidare. Nu tänker vi fokusera lite mer på kring och om det här med djur. Alltså vilda djur. Och ja, juridiskt sett så, eller statistiskt sett så de vildaste djuren vi har, det är vi människor faktiskt. Men det finns ju det som definieras för vilda djur, det vill säga djur som kan komma upp på vägbanan. En del saker att tänka på. Såsom, titta brett. Vi ser nu, här har vi viltstängsel. Det upphör. Där upphörde det. Då kan ju vilt ha tagit sig antingen på en eller andra sidan om viltstängslet och kan vara utelåst. Kör du till exempel, det här är lite olika trafikomständigheter om det är bra att hålla sig mot mitten på vägen eller om det är bra att hålla sig nära kanten. Hålla sig nära mitten på vägen, ja men det kan man göra till exempel på en smal landsväg. Och här har vi till och med varning för älg. Och då ska det direkt berätta för oss att bredda blicken. Det är ganska okej med sikten i sidled, men i alla fall. Nu har vi ju god sikt i sidled, vilket innebär att vi behöver kanske inte lägga oss mot mitten. Dels på grund av att det är farligt med tanke på mötande trafiken. Och dels att där finns utrymme att se djuren. Älgar och så. Man får några steg på sig. Här precis vid själva viadukten, bron här, där har man ju också sagt ett räcke, metallräcke. Också för att få djuren att inte vilja gå över. För annars skulle de kunna så kallat stå och gömma sig bakom betongen där. Men är det så att du kör på en smalare väg, där träden är precis bredvid vägen alltså. Du inte har någon direkt mängd, alltså möten och så vidare. Då är det läge att lägga sig lite mer mot mitten. För att ge då dig själv en viss möjlighet att i form av att hinna agera. Så att du har liksom från asfaltskanten till din bil lite utrymme just med tanke på vilt. Här är sikten god. Det är brett, långt ut, där buskage, träd och så vidare. Så just på den här vägen är det liksom inte liksom rekommenderat att ligga nära mitten. Synnerhet speciellt som att här är så mycket trafik. Och du vet ju inte vad mötande trafiken gör. En mötande med trafikant kanske håller på med mobilen. Ska svara. Mobilen ligger på golvet och letar efter den och tar uppmärksamhet från sin körning på grund av det. Men här kan vi ligga lite mer till höger. Scanna av vägen och framförallt vid sidan av vägen. Träd, buskage. Vad händer där inne? Se vad som händer och inträffar. Lite elskåp tydligen. Man försöker liksom blicka över, titta vänster, höger. Jag har haft turen att aldrig faktiskt under alla år, jag har kört bil i över 30 år, aldrig kört på ett vilt. Jag har kört jättemycket bil, landsvägar och allting. Däremot har jag sett ett gäng inte rådjur utan vildsvin. Jag har sett ryggen på dem nere i en dike. Och insett att det där var ju väldigt, väldigt nära. Men då inser man ju det, ja, helt enkelt för sent. Tidsmarginalen från det att du tycker att du har koll på läget till att det faktiskt kommer ut ett djur på vägen. Tidsmarginalen där, det kan gå på mindre än en sekund. Så därför så försöker söka över med blicken, titta vad som händer och sker bredvid vägen. Nu när det är sommar, ja, finns det ju mat överallt för djuren.
Det är ju ett stort godispaket, hela naturen för dem. Och kan springa runt lite överallt. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Ja, för att slippa ha djuren över större vägar och så kan man satsa så mycket pengar så att man faktiskt gör en viltpassage. Och det är en sådan vi har här framför oss. Det där är alltså ingen bilväg, bro, utan det är faktiskt den här bron uppe i luften här, ovanom oss snart. Det är just en viltpassage där djur är tänkta att gå över. Och då kan man ju tycka, jaha, vad är sannolikheten att de gör det då? Ja, den är faktiskt tämligen stor. För de lär sig det där, djuren. Att här kan vi passera. Vi har även det på över motorvägar och så vidare där det sker flera viltolyckor. Så kan man göra en sån här bro för vilda djur. Kallas då för viltpassage. Det finns andra viltpassager också, att man gör ett avsiktligt hål i i staketet, alltså i viltstängslet. Man gör ett avsiktligt hål i det, och det i sin tur leder till att man sätter upp jättemycket varningsskyltar för bilister och så vidare, att här är jättestor risk att det liksom springer vilt. Och då gör man det på det viset. Så det finns även viltpassager. Inte bara en sån här bro, eller det finns också i tunnel, utan även att man har gjort avsiktliga hål i viltstängslet. Så det finns lite olika lösningar. Men det är lite häftigt att djuren lär sig det där. Här är också risk för att det springer upp. Diket är rätt djupt. Ta snabbt kliv upp. Djuren, alltså vilda djur, kan vi ha alla 4 årstiderna. Vår, vinter, höst, sommar. Det är lite olika. Hösten är det på grund av jakten, så är djuren skärrade på grund av det. Våren där då är det fjolårskalvarna som ska ut och springa på egen. Och nu på sommaren är det just att det finns utrymme att förstora sina revir som djur. Så viltrisken är ju där året runt. På vintern är det också lite speciellt för med snö. Det är ju jobbigt att gå i snö, och det tycker djur också. Så att då tycker de att det är jättebra att gå på bilvägar som är plogade. Så att där får vi då en förhöjd viltrisk helt enkelt vid sådana situationer. Också på vintern så saltas det. Och saltet, ja, det är ju jättegott för vilda djur att sätta i sig på vintern. Så att det ser lite annorlunda ut, men det här med risken för vilt, lite olika beroende på vilken årstid. Men tror inte att det finns ingen årstid där det är riskfritt för vilt, om vi vänder på det. Så har då plogan till exempel vintern kört här, ja, då vill ju djuren ut och gå här. För det är ju betydligt enklare än att vara i snön vid sidan av på vintern då. Och hösten där som nämndes då med att det är jaktsäsongen. Och jaktsäsongen när det skjuts i skogarna och så vidare. Det skärrar, alltså djuren blir rädda och sträcker sig, kan göra väldigt farliga manövrar och springer ut på vägar och så vidare, livrädda. Och våren, ja, då är det fjolårskalvarna som ska försöka klara sig själva och är lite förvirrade och har inte fått något trafikvett överhuvudtaget. Så.